Efter den där långa morgonen så ska jag fortsätta med dagen. Det blev en väldigt lång morgon, men så blir det ibland. Och det är inte så långt kvar på det här ändå nu. Men nu ska jag försöka överleva det här. Det kan gå mindre bra. Ja. Det ska bli skönt att slippa oroa sig för det här sen. Två, tre. Efter det här blir det ett enklare spel. Och så slipper jag sitta och slita mitt hår över det här. Nu då. Jag lär mig aldrig vägarna här. Va? Jag var ju grön. Ja, ja. Så länge som jag kommer i mål på ett ungefär så gissar jag. Kanske. Nej, kom igen. Det där var inte snällt. Undrar ifall jag kommer över den där i lugn och ro. Åh, hej. Ja! Åh. Jag är alltid lite nervös inför de här. Men alltså, kom igen. Det här är inte schysst. Jag minns inte vad jag hade för betyg i hoppningen innan. Nu har inte jag spelat där på ett tag faktiskt. Jag har haft en paus mellan det förra delen jag spelade in och den här. På grund av juletider, vilket nu har gissat. Många av er läser nog min blogg och har förstått det. Nej! Jo, det gick! Överlev. Känns att man inte gjort det på ett tag. Oj då. Lite tvärsväng, men jag överlevde. Och det gick ju typ nästan bra. 8,4 är ju liksom helt godkänt tycker jag. Och bra! Då behöver jag inte göra det mer. Det är dressyren som måste dras upp. Men det... Hade jag dressyr något mer? Ja, nu hade jag det. Bra. Hoppas jag att det inte spunkar upp sig totalt här emellan. Gud, jag minns inte ens vad man gör. Jag undrar om jag någon gång i mitt liv kommer klara dressyren med full pott. Jag har aldrig gjort det än så länge. Jag kommer inte göra det nu heller för att jag fick ju en fail i början. Och vet ni vad? Då jag är färdig med den här så... Eller hela den här videoserien. Så kommer jag få en ny datorskärm. Ni ser att det är väldigt fyrkantigt just nu. Jag ska få en ny datorskärm. Och den kommer göra så att jag kan ha lite bättre upplösning på mina videor. Vilket är superkul. Så allt som kommer framöver kommer se lite bättre ut. Och det ska bli så skönt. Och jag kommer få ett bättre redigeringsprogram också. Så ibland har man tur. Så det kommer bli högre kvalitet på videorna. Det går att se dem i HD nu. Fast det blir inte så mycket bättre tyvärr. Men jag slipper gratisprogrammen. Jag vet inte hur det kommer gå riktigt. För jag vet inte om jag kommer lära mig de här nya grejerna så snabbt. Jag är så illa tvungen för jag har lite projekt framöver. Men det löser sig nog. Tror jag. Det borde väl finnas någon så här Sony Vegas för dummies eller någonting sånt där va? Säg att det finns en sån kurs. Det går att googla på typ allt. Annars finns det väl några SSO-människor att fråga kanske. Hoppas jag. Det är alltid de här... jag vet inte om det är öppna eller sluta. Jag tittar inte ens. Det är väl en sluta i galopp. Jag vet inte. Ser ju ingenting heller. Jag blir alltid lite nervös för att spelet ska börja hacka då. Har laggat som bara den. Men det flyter på bra nu. Kanske var bra att jag lät spelet ligga i någon månad. Nej, jag är jättedålig i halsen eftersom det hörs. Jag har suttit och hostat ur mig hela morgonen. Det går inget bra här. Drake, typ bra. Visst, ja. Jag glömmer alltid bort att man kan trycka för mellanslag och komma förbi det där. Märks att jag inte har gjort det på ett tag nu. Chup, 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 chup. Nej! Åh. Jag får inte in tajmingen på de där lila grejerna.
Eller jag vet inte om de är lila eller grå. Jag tycker de känns lila. Jag tycker det är jättejobbigt precis där då kameran flyttar på sig. För jag tappar helt fokusen där uppe. Det blir liksom... Först kommer hon så himla nära in och sen bara plopp så flyger kameran iväg och jag vet inte vad jag ska ta vägen. Bara som ni vet så sitter jag och viftar med händerna jättemycket då jag pratar och inte behöver hålla dem på biltangenterna. För att jag gillar att vifta med händerna när jag pratar. Inte där bogen in. Jag vågar inte titta bort från pilarna. Fast det är typ bogen ut. Det är ganska bra poäng ändå. Kanske om jag kommer upp på 9,8. Det var ju trevligt. Är det här sista traven eller en till trav? Jag vet inte. Jag vet aldrig. Retoriska frågor till mig själv är nästan de bästa frågorna. Det var inte sista traven. Kanske en till galopp då? Åh, vad jobbigt. Det går ju helt ok ändå. Kanske inte behöver dressyra mer den här veckan. Och jag kan faktiskt leva med att göra hästskötseln de sista dagarna bara så man slipper dressyren. För nu tycker jag att jag har dressyrat nog och nu börjar jag hacka igen. Fast inte nog mycket för att det ska störa för mycket i alla fall. Nej, jag sänkte mig jättemycket. Men nu kan inte vara mycket kvar. De här programmen är sällan längre än 5 minuter tror jag. Tror jag. Jag vet inte. Jag har inte koll på någonting. Mycket bra med mitt mål där på 9,8. Jag ligger på 9,4 nu. Ja, men nu är det uppvändning. Det är bra. Bara den här volten som alltid gör att man blir förvirrad först. Volten är där bara för att förvirra den, jag lovar. Så. Yay! I did it! Typ. Jag tror att jag borde klara mig. Ja, bra. Men då behöver jag inte tänka på det ännu mer. Det är roligare att hoppa ändå. Liksom, hur kul är dressyren egentligen? Och hästskötsel, stackars Dallas, behöver någon som sköter om honom. Gud, jag inte spelar här på över en månad tror jag. Minns knappt hur hästen ser ut. Jag har varit bortrest så mycket i december och hade videor inspelade i förtid. Och sen blev jag sjuk direkt efter jul. Jag var sjuk under jul också. Jag har varit en sjukstuga. Så jag har inte haft någon röst överhuvudtaget. Nu ser jag fram emot att snön försvinner i Star Stable Online, för då ska jag fortsätta med min genomspelning av det. Eller snön måste försvinna där ganska fort, för att annars kan jag inte göra mina projekt där. Ja. Det är jättemånga som frågat mig när jag ska fortsätta med mina SSO-videor, och jag vill ju fortsätta med dem. Bara det att jag vill ha det neutralt, för jag vill verkligen att gratisdelen ska spegla själva grunden i spelet. Och inte snön och alla julpynt och sånt där. Det tar vi nästa år. Om jag kommer så långt. Det tror jag. Ser ut som att jag kommer kunna fortsätta ganska mycket med videor framöver. Det är kul. Och ni tycker det är kul också. Det är också ganska bra faktiskt. För annars skulle jag bara sitta och göra det helt för mig själv. Och känna mig helt borta. Sitta och snacka med mig själv. X antal timmar per dygn. Nej, så mycket är det inte. Jag spelar in kanske någon video om dagen. Max. Max 3. Ja, kommer jag bli ren någon gång då? Alltid de här bakbenen.
Jag vet inte hur man gör. Jag hade nog knep någon gång. Och sen glömde jag bort det förstås. Strunt samma, vi säger att han är färdig. Nu börjar jag lagga. Vill jag inte. Jag har 10 frames per second just nu. 7, 10. Hopp. Jättekul det laggar, verkligen. Jag vet inte vad det beror på. Inte en aning. Till och med rensat ur datorn under julen. Kom igen, det händer ju ingenting. Vi gör så här. Det här är ju ändå sista grejen för idag. Och det kommer inte hända så mycket roligare än så. Så att jag avslutar just nu. Och ska se ifall mina frames per second går upp lite grann. Så att jag faktiskt blir klar med det här. Och jag återkommer i nästa dags avsnitt som blir en torsdag.